Välkommen till Albatros Golf Akademi och golfträning online. Idag ska vi göra test med dina slag mellan 90 och 140 meter. Testet kan du göra här på vår korthålsbana. Du börjar med att mäta hålet. Sen så slår du. Efter slaget och innan du går fram och mäter så noterar du hur långt hålet var. 102 meter skulle jag slå. Nu mäter jag hur långt ifrån hålet jag har kommit. 2,5 meter. Notera på scorekortet. Nu är Maria färdig med 9 hål här på igelkorten och hon kan i lugn och ro räkna ut sitt resultat. Och för att få ut ett resultat så ska hon alltså dela längden på sin putt med hur långt hålet var från början. Så längden på sin putt delat med hur långt hålet var från början. Och då får hon ut en procent hur nära hon är hål. Och vi kallar den för PEI. Så här ser det ut. När man har fått fram en procent på varje hål så gäller det nu då att få fram slutresultatet. Och slutresultatet är medianen av de här procenten. Så ta bort det sämsta och det bästa. Sämsta, bästa. Och så gör det tills du bara har ett procenttal kvar. Och det är ditt resultat. Lycka till! Nu har ni gjort testet och fått ett resultat om nuläget. Punktmarkera gärna det slaget nu som ni behöver förbättra er på. Och behöver ni hjälp av oss så vet ni var vi finns på Albatros Golfakademi. Lycka till! Lycka till!